Klickeriklack, vem där? Det är Pip, ute med en ny låt här. På en helt ny plats, nu kör vi igång. Ni är färger så glada vi sjunger en sång. Kom in för en hoputs, det ska störst. Alla här vill ha en mantus. Dansa i takt, dansa i takt. Titta, alla dansar utan att stanna. En plats att gå, där du får prova på. Måste ha din egen stil, det kan inte bli fel. Prova något nytt, ta en chans. Du kan vinna, var den du är. Låt ditt ljus alltid lysa. Trevlig recension. Tack du så mycket, Posy. Okej, vem står på tur? Det är jag. Är det hon? Det är det. Hon är de första recensionerna. Du är den nya stylisten i stan. Det är jag. Välkommen till Mamilo. Ja, vi får väl se. Så. Vad kan jag göra för dig? Överraska mig. Det här brukade vara en restaurang innan jag skrev en recension. Gratis pizzabuffé, snälla. Jaha. Innan dess hade vi modebutiken Stormode, Kreativa Palominos keramikcafé och en frisörsalong faktiskt. Hår på stört. Så lät det inte när de fick stänga ner. Toppen. Nu har jag mat i ansiktet. Det är frukt. Och det är bra mot alla dina rynkor. Pip, där är du ju. Du måste komma in igen. Jag kan inte. Du såg vad som hände. Jag klippte bort en stor del av manen. Vem är stilikonen nu? Du såklart. Det har det alltid varit. Och det är det fortfarande. Så du gav henne en bar fläck. En sen då? Ser du allt självförtroende där ute? Ah! Du förde hit det till Maritime Bay. Du gjorde det. Gjorde jag? Hörru, snygg brilla du har där. Ja visst. Sen var det ju det mystiska hovmuseet. En 24 timmars spårvagnsponny linjepark. Visdomens gyllene träd. Ett, två, tre, fyra. Låt inte gårdagens liv få styra. Fem, sex, sju, åtta. Ditt hår kommer inte snart att bli så flott. Det blir bra. Från topp till tå. Din man är fan, det är ju så bra. Det var inte så svårt. Du är ny på mig nu, så kör hårt, hej. Det är precis likadant ju. Precis som jag vill ha det. Tack för att du hjälpte mig, Sunny. Och tack för att du alltid stöttar mig, Sip. Du är den bästa systern i världen. Skämtar du med mig? Mm. Du låter mig aldrig fixa din man.
Mm. Du milda pony, jag har alltid trott att du skulle se bra ut med permanent. Eller med, momkam, kanske i en annan färg. Okej. Vad tycker du om lugg?